De säger att en halv och en halv blir en hel. Jag har sökt min ying, min tvillingsjäl. Min yangs andra hälft, en motvikt och balans som gör mig hel. De säger att en halv och en halv blir en hel. Och med den sanningen, den formen, gav sig mitt halva jag ut och sökte. Och många halvor fann jag, men ingen var min andra hälft. Halv haltade jag omkring, sökandes min heliga gral. Med fast hand vände jag på varje sten, sökte i varje vrå. Och med ännu fastare hand höll jag krampaktigt fast i min älskade formel. En halv och en halv blir en hel. Så förblindad av denna ekvations förträfflighet att jag inte ens försökte bli hel på egen hand. Så övertygad om att jag inte kunde älska mig själv att jag sökte någon annan som kunde göra det åt mig. Med en telefonbok fylld av potentiella halvor rusade jag genom Stockholmsnatten. Så upptagen av denna magiska sanning att jag i min jakt på min andra hälft missade fulländade helor. Med en sprängfylld telefonbok och urholkad själ stod jag gråtandes och insåg att varje erövring berövade mig en bit av mig själv. Jag insåg att varje halva jag mötte gjorde mig ännu halvare och jag förstod att den enda som kan göra mig hel är jag själv. Jag förstod att det finns ingen andra halva där ute och jag förstod att ekvationen inte är en halv plus en halv utan en halv gånger en halv. Min halva lyfter inte din halva som tynger min halva som tynger din. Utan flytväst, frusna och rädda försöker vi desperat hålla oss flytande, klänger, trycker och pressar, drar ner varandra. Vi slåss om varje andetag vi kan få tills vi inte orkar längre och låter havet svälja oss hela eller halva. Halvor drar ner varandra. Såväl i livet som i matematiken. En halv gånger en halv blir inte en hel. Det blir en fjärdedel.